Petter Menning, välkommen hit. Tack. Kul att ha dig här. Jättekul. En historisk sportsman med 13 medaljer i VM och EM. Är det korrekt uppfattat? Det stämmer. Ja, kolla vad jag kan. Ja. Inte för att du sa det precis till mig. Berätta lite grann, vem är du? Ja, men jag är Petter. Jag växte upp här inne i Stockholm. Jag är 36 år gammal idag. Eller ung, eller vad man nu säger. Mm. Och har paddlat kanot i 23 år nu. Sen jag var 13. Och det har förändrat mitt liv, kan man säga. Så det är väl korta versionen. Ja, men exakt. Det där måste vi ju gräva ner i. För att anledningen till att jag bjöd hit dig är ju för att kika just på din personlighetstyp kanske lite grann. Vad som gör dig till en driven människa och vilka liksom ledord och värderingar och tips och råd på vägen vi kan lära oss av det. Mm. Något sånt, kanske. Kan vi börja med att ringa in lite kort bara din bakgrund och varför i helvete du valde att bli kanotist av alla saker? Ja, men precis. Det är nischat. Det är nischat, och vi pratade om när jag var ute bland isflaken och paddlade. Det är inte alltid det mest glamorösa att göra. Men för mig så handlade det jättemycket om gemenskap. En tillhörighet i kanotklubben. Det var på Reimersholme här inne i stan som jag började. Och jag hade provat många andra idrotter. Pingis, karate, judo, bandy på sinken, fotboll. Alla de här usual suspects också. Men där var det det handlar alltid om att okej, nu är den här gruppen en timme här. Sen så kommer pojkar 88 och pojkar 89 efter. Och så, om ni bara skyndar er lite och så hämtar mamma och pappa er utanför där, så kan vi köra nästa träning. Och jag behövde någonting mer. Det fanns inte så ofta någon mamma eller pappa som stod och väntade på mig. Min pappa var alkoholist, han drack alldeles för mycket. Och min mamma hade psykisk ohälsa, hon var deprimerad under långa perioder under hela min uppväxt. De var skilda och jag behövde någonting att hålla fast vid som inte var hemmet. Det fanns inte någonting starkt att hålla fast vid där hemma. Det fanns inte den tryggheten som jag behövde. Och sen en dag så följde jag med en kompis, Niklas hette han, till en kanotklubb här på Reimersholme, och jag tyckte egentligen inte om att paddla. Jag tyckte det var skit läskigt, och liksom jag ramlade i hela tiden och så här, och hade svårt att simma, och det var många saker som var jobbigt med det. Men kanotklubben, det var som ett liksom fast ställe där man också kunde vara och hänga innan träningen, efter träningen. Det var ingen som så här, nu är det ut härifrån och så nästa. Där var det lite mer fritt. Där var det folk från alla olika åldrar, och de som jag tränade med, men också de som var äldre och sådär. För att vattnet är så stort, så man kan ju egentligen, alla kan gå ut samtidigt, även om du har olika grupper som tränar. Så det är ju bara att de äldre är där borta på den biten vatten. Och så att det spelar inte lika stor roll. Det är inte en fast sal som man måste tömma och in med nya. Så det blev ditt andra hem då, lite grann då? Det blev det. Jag försökte vara där så mycket jag bara kunde. Eller ditt primära hem nästan? Det blev verkligen, och jag fick också jag fick en trygghet som under de tiderna jag var där, jag märkte det, tog bort den här klumpen jag hade i bröstet. Jag hade alltid en klump när jag skulle hem och låste upp dörren och se vad är innanför
Vad var det du ville komma bort från där hemma då? Var det mest, alltså förklara. Det var osäkerheten i, har pappa druckit eller är han nykter? Är han den här roliga pappan som faktiskt var den som första gången tog mig till kanotklubben när jag var yngre en gång. Och som kollade upp alla bästa glassställen i stan, och den här pappan som ville hitta på saker. Eller var det han som hade börjat dricka för mycket och antingen redan låg däckad och gjorde att min storebror fick fixa middag åt oss. Han har berättat när han var kanske 6 år och jag var 4 år. Så fick han liksom börja fixa någonting att äta åt oss för att pappa var däckad och borta. Den osäkerheten, det gjorde att jag liksom lika mycket drevs ifrån någonting som att jag ville till någonting. Och där någonstans i mitten så hittade jag kanotklubben. Så det var lite random slump på ett sätt, kan man säga? Det var det. Alltså det var egentligen, så faktiskt var det ju pappa och hans missbruk som jag ville bort ifrån. Men det var också pappa som en gång då tog mig till kanotklubben när jag var kanske 7-8 år. Så det fanns liksom någon typ av bild av den positiva delen av faderskapet kopplat till kanotklubben kanske? Eller? Lite grann, fast den gången då kunde jag inte simma 200 meter som man var tvungen att göra. Och jag blev utskickad i en kanot som de band ett rep på och det lossnade. Så att jag drev iväg där och kunde inte vända. Men jag fick hjälp då av en eldsjäl där i klubben, och han fick in mig igen. Men då tänkte jag, men jag kommer nog inte paddla mer. Och, så på ett sätt så var själva paddlingen var inte liksom positiv för mig. Utan det som jag fastnade för nästa gång, det var ju min kompis Niklas som frågade om jag skulle med. Och han sa så här, men du kan följa med mig hem efter skolan. Du får säkert äta middag hos oss och vi kan gå ut med våran hund och så här. Jag såg liksom en normal familj där att vara med. Och det var det som drog in mig. Det har jag insett i efterhand. Det var ju liksom inte, jag tyckte det verkade roligt att paddla, för det tyckte jag inte. Nej. Är dina föräldrar i livet idag, eller har du relation Nej, med båda de är döda idag. Okay. Och det är egentligen så det på ett sätt så är det ju en sorg såklart. Men det jag försöker göra idag, det är att göra någonting av det. Liksom. Det som har varit. Göra någonting av, kunna hjälpa. Dels hjälpa dem som har det som jag hade det. Jag hjälper Maskrosbarn som är en organisation som hjälper barn som har, precis som jag hade, missbruk hemma eller psykisk ohälsa eller någon som misshandlar dem. Det var ingen som misshandlade mig, ska jag säga, men det är deras liksom definition. Om jag kan göra någonting idag, så tänker jag ändå, utan att vara religiös eller någonting, så tänker jag ändå att det här onda kan ha lett till någonting gott. Och det skapar din ledstjärna i livet, eller ditt mission på något sätt då, kan man säga. Det gör det. Det är ju en av de sakerna som när jag föreläser, då börjar jag ju alltid med att berätta hur det har varit. För det är så viktigt. Om inte jag berättar, om inte jag säger. Då, ja, jag tänker just, för jag såg ju klipp när du var ute och paddlade där och det var is och din fru åkte bredvid en motorbåt och skrek på dig liksom. Då känns det ju väldigt mycket som en individuell sport. Jag tänker på Gunde var ute och öva i smyg liksom. Såg den dokumentären härom veckan. Men du fastnade för egentligen kamratskapet och teamkänslan på något vänster, eller tillhörigheten. Hur har det förändrats, eller missbedömer jag det? Nej, men du fångar ju någonting där. Att det som jag fastnade för var ju verkligen en tillhörighet.
en grupp, och det började i kanotklubben, och sen vad kanotklubben representerade, det flyttades liksom ut sen till tävlingar när jag kunde vara på helgen och ha någonstans att vara. Då kunde det vara Lidköping eller Skåne eller vad det nu, liksom olika ställen så här. Då kunde det representera den här tryggheten där också. Även om tävling gjorde mig väldigt nervös, så var det hela tiden, det är en gemenskap som hela tiden följer efter. Och den finns kvar. Så även om träningen har varit delvis individuell, men jag har också fått jättemånga nära vänner genom sporten. Både mina värsta konkurrenter, som jag också har valt att träna ihop med i perioder. Så vi har ju tränat mot varandra, och sen tävlar vi mot varandra på VM. Men är bästa vänner liksom. Den finns ju kvar. Jag satt och tänkte på det. Håll dina fiender nära, eller? Ja, men lite så. Men det gör ju någonting med den att, tänkte på det här om dagen, att veta att man gör någonting svårt. Jag vet att jag gör någonting svårt. Jag vet att du gör någonting svårt, som är, alltså, om de representerar de här olika konkurrenterna eller vad det är. Det gör ju att man får en väldigt nära relation på ett sätt. Av respekt för varandra. Jag vet allting som det krävs. Liksom. Ja. Och så jag tror inte, tänkte på det också. Det är inte många länder till exempel som jag kan räkna upp där jag inte känner personer, och där om jag skulle vara där och någonting skulle hända i det landet, så skulle jag kunna liksom höra av mig till personer som litar på mig bara för att jag har gjort det jag har gjort. Och jag litar på dem. Och det är ju någonting av det starkaste tycker jag med idrotten. Den här respekten för varandra. Och det är väl någonting som, det kanske är så här, vad man försöker uppnå till viss del i företagande. Kanske, alltså skapa tajta liksom, team. Oavsett rivalitet så sitter ni i samma båt nästan då, fast ni sitter i olika båtar. Exakt. Man ska vara sån. Och det här nätverket som blir. Det är ju kanske också vad man försöker skapa i olika affärsnätverk och så. Just det. Men och det kan väl liknas kanske, jag var och föreläste ett affärsnätverk för fallskärmsjägare och kustjägare. Och där är ju också lite så, de har gått igenom, även om de inte har gått igenom det samtidigt, så har de gått igenom olika saker som gör att de i det här litar på varandra. Men det är just den liksom trovärdigheten, och att man förstår, som du säger, vad den andra går igenom också. Så att det inte bara är, det blir kanske inte den här rivaliteten i sig, utan det är snarare vi är tillsammans mot någonting som är jobbigt. Liksom. Ja, och nu ska jag inte säga att allting är jobbigt i liksom, idrotten, men just det här att förstå vad det krävs. Och, så den gemenskapen, den känner jag ju liksom fortfarande. Och sen så har jag behövt ta beslut på vägen där, jag vet inte om det var kanske Nils van der Poel eller om det var någon annan, säkert Gunderkänt, men jättemånga som jag träffar också på hög nivå. Man är så här, okej, men det här, jag gör ju det här för det är det som krävs. Det är fasen inte många som ställer upp på det. Nej. Alltså som kan tänka sig att göra samma sak. Ja, men jag tänkte vi kommer in på det lite senare, för att det är den kopplingen som är tydligast också, liksom, om man ska vara en high performer, oavsett om det är kanotism eller elitidrott, eller om man vill vara entreprenör på högsta nivå eller karriärist eller vad det nu är för någonting, så är ju det någon typ förmodligen av personlighetsdrag eller någon typ av inställning som man har, som är, ja, man blir liksom inte nöjd av att sitta still heller. Men jag tänkte om vi backar tillbaka till din bakgrund. Du har idag 2 små barn. 3 till och med. Ja, jag får nicka där. Jag skulle bara önska att det var om du var med. när natten var, så ibland så önskar man att, nej. Vi har en liten 1-åring också. Ja. Precis. Och få ihop den här liksom den här balansen av att vara
på topp och prestera och samtidigt ta hand om barn enligt vår svenska modell också, där man ju som man är delaktig. Vilket är bra naturligtvis. Men liksom, hur har din uppfostran påverkat hur du ser på familjerelationen hos dig? Jag brukar tänka, det jag saknade mest när jag växte upp, det var ju trygghet egentligen. Och att veta att mina föräldrar fanns där. Liksom. Det var jag aldrig säker på. Liksom, emotionellt eller fysiskt. Och därför så tänker jag i relation till mina barn att jag vill bara vara där. Jag vill bara finnas där. Och det har nog gjort olika val för mig lättare att ta på ett sätt. Och det gör det lättare till exempel att träna många timmar själv hemifrån. Alltså ta kanoten på axeln och gå ner. Vi bor på Rindö som är liksom en ö. Vatten överallt. Att ta kanoten och gå ner och träna där. Göra mina timmar. Väldigt stor del av mina timmar där. Det har gjort det lättare för då har jag mer tid med barnen. Jag kapar bort massa restid. Och samtidigt så har jag behövt vara borta från dem mycket också. På tävlingar och träningsläger. Det är ju uppoffringar man får ta. Ja, det är ju det. Och den är klurig som förälder. Och det tror jag många känner igen ju. Jag vill den här saken så jädra mycket. Nej, men vill man vara lagom och liksom vara good enough, då är det lättare att ha en balans naturligtvis än om du vill, nej men jag ska bli bäst på vad det nu må vara. Då behöver man investera tid i det. Och samtidigt vill man ju inte, på tanke på din uppväxt där också, eftersätta familjesituationen. För att det betyder ju allting i slutändan så att säga. Det gör ju verkligen det. Och du tog upp lite det, prata om ledstjärna, och jag brukar prata om ledstjärna till skillnad från mål. Att ett mål, det kan ju vara, men jag vill ta medalj på VM och det är liksom. Ja, men jag kan tänka mig när du började också i kanotklubben så hade du kanske inte ledstjärnan, men du satte upp mål i den riktningen för att du skulle ha något att fokusera på. Ja. För att komma vidare så att säga också. Exakt. Men det här med ledstjärna, det har ju blivit mer, det har styrt mig i livet. Först var det nog egentligen mest så här trygghet också, om jag tänker efter. Trygghet och gemenskap. Och då valde jag ju, då sögs jag ju in i gemenskapen i kanotklubben. För att det kändes tryggare än att hänga med några andra kompisar inne på plattan. Just det. Som var alternativet om jag ska vara ärlig. Där kände jag mig inte trygg. Nej, och de valen finns ju hos dagens ungdom väldigt mycket. I allra högsta också. grad. Och det är där som jag tänker, om man har någonting lite tydligare att hålla sig till, så kan det vara jäkligt kraftfullt. För mig så var det trygghet, och sen så har det gått över den här resan också till att göra så här ett optimalt lopp. Det har liksom varit någonting som hela tiden har drivit mig, och det har ju fått mig att ta vägval i livet, har jag ju insett. Men nu säger du optimalt lopp, då menar du liksom det är 100% av din kapacitet, eller? Ja, den dagen med det jag har. Att jag gör allting perfekt i ett lopp. Utifrån dagens förutsättningar också. Ja, det är det ju. Men då, för att nå det optimala, perfekta loppet, så är jag ju i den bästa formen jag kan vara, så att säga, också. Och det är under 23 års tid. Du får gissa hur många gånger det har hänt. Det är ju varje dag då, naturligtvis. Ja, varje dag, exakt. Nej, jag känner ju själv, jag har 0 gånger, jag har aldrig någonsin gjort ett optimalt lopp. Ja, men det är ju den inställningen, alltså man blir ju aldrig nöjd. Och det är samma sak som man ska sätta en review på ett game. Vi snackar ju lite om spel och så, man kanske kommer in på det också. Men du kan ju aldrig ge ett spel 100 av 100. Det går ju inte, det finns ju alltid någonting som kommer i framtiden som är bättre. Ja. Och det är ju samma sak, du kan ju liksom bara vara, du kan ju vara på 99 max, det är ju det. Det finns alltid något som är bättre.
Du är aldrig på topp. Nej, och det tror jag är liksom en del av man säger, kärnan i det också. Mm. För målet, som vi skiljer ledstjärnan och målet, det är inte helt beroende på vad du gör. Just det. De andra kan ju, i mitt fall, ramla i, bli sjuka, bli skadade. Ja, och så tar jag en guldmedalj. Men jag gör 92% lopp. Just det. Och då är du inte nöjd. Nej, då är inte jag nöjd. Nej. Och det handlar ju om att du tävlar med dig själv. Ja. Framför allt. Jag gör ju det också för att det finns ju ett lopp till sen. Ja. Och ett lopp till sen. Jag vill ju bli bättre, jag vill ju utvecklas. Det är ju det jag tycker om med elitidrott och med andra saker jag gör, märker jag ju. Alltså att föreläsa, försöka göra det bättre. Utvecklas i allting. Komma utanför komfortzonen lite. Absolut. Men apropå, du jobbar ju hemifrån kan man ju säga. Du är den optimala hemjobbaren. Jag såg du har gymmet i källaren, va? Ja. Och du är ute och kör på vattnet. Hur ofta kommer du hemifrån? Vissa dagar inte alls ju. Kommer jag inte hemifrån. Däremot ska väl tilläggas då att jag har ju så att säga mitt hemmakontor, vattnet, är ju kanske den optimala platsen för att få mental stimulans, skulle jag säga. Och fysisk, alltså såklart. Så att om man jämför det med ett hemmakontor och man inte kommer hemifrån, men det man gör är egentligen mest sitter vid en skrivbordsstol. Det kan nog många känna igen sig i, tror jag. Ja. I dessa tider. Och där blir ju skillnaden ganska stor då. Att jag ändå är många timmar ute fast jag är hemma, så att säga. Men jag kanske inte träffar någon förutom min familj många dagar. Då är man ju glad att man har en familj också. Absolut. Det är jag. Och jag tänkte på det, för det finns ju extremfall. Alltså när pandemin slog till, och jag hade kompisar i Frankrike där det blev jättehård lockdown, som då satt i sina lägenheter utanför Paris, supersmå såna här franska lägenheter, och hade kanske några vikter och en sån här paddelmaskin inne där. Och en kompis jag pratade med, han hade inte varit utanför lägenheten på 42 dagar då. Och det är inte så jag jobbar hemifrån. Apropå psykisk ohälsa. Psykisk ohälsa, absolut. Att komma utomhus. Och det har jag tänkt på när jag är ute på vattnet. Även om jag gör ibland, alltså kör skiten ur mig. Och till viss del då önskar i stunden att jag skulle slippa alltså smärtan eller vad det nu är. Men i vilan där, att ligga på vattnet och det är helt tyst, det är ingen annan där, det skulle jag vilja kunna ta ut människor och bara sätta där i den stunden. För det gör någonting med en. Back to basics liksom. Väldigt. Det, eller vara uppe i fjällen. Det enda man ser, det är liksom oavbruten natur, typ. Det gör någonting. Det triggar aphjärnan, skulle jag säga. Ja, jag tror det. Jag vet inte exakt vad som händer. Du kanske vet mer. Nej, men jag gillar ju liksom evolutionär biologi och teori och den typen av ämnen. Och det är väl just liksom att vi har under miljontals år utvecklats för den miljön. Och nu bor vi i en betydligt mer tät och komplex och bullrig och förorenad miljö. Och anpassar oss givetvis, för att vi är ju fantastiska varelser på att anpassa oss. Ja. Men vi kanske inte är 100% tillfreds med det innerst inne, oavsett vad man tycker om det. Vad har du för taktik då för er som jobbar hemifrån? Liksom? Ja, det är en bra fråga. Jag försöker ju motivera mitt team att komma ut och gå i alla fall varje dag, för det gör jag själv. Så att jag lämnar ju mina barn på skolan och sen så tar jag alltid en
en promenad på ett par kilometer bara för att komma igång, för att komma ut och precis som du sa, se solen och få liksom luft och se lite träd. Och gör jag inte det så blir jag ju väldigt rastlös. Alltså. Men jag tänkte på framgång som elitidrottare eller vad man nu vill nå framgång i. Har människor realistiska förväntningar på vad som krävs för att nå framgång? Inom idrott, som ju är det jag så att säga har mest erfarenhet av, nej. Nej, man har inte, de flesta har inte en aning om vad som krävs. För det som för det mesta kommer upp, det är ju, hur många timmar tränar du? Ja, okej. Hur många timmar tränar jag? Det är en sak. Allt annat då? Att vara totalt absorberad mentalt i det. Ja, men jag brukar säga så här, det krävs inte så mycket, det krävs bara allt du har. Ja. Liksom. Men jag tänker på, det är många som man kollar på liksom Leo DiCaprio eller så här toppskiktet av Hollywood-skådisar. Bara, det där vore ju nice. Så här, men alltså absolut. Men det är ett livsval från hans sida att okej, jag spenderar 3 år här, jag pratar inte med någon, jag spelar in den här filmen. Sen gör jag ingenting på 2 år. Och sen är jag på topp igen och spelar in det här under 1 år någonstans. Och det är ju lite samma sak oavsett vilken typ av nisch eller bransch, om man verkligen vill särskilja sig från det normala, om man så vill. Verkligen. Och det där gäller ju även lagidrottare. Jag träffar jättemånga idrottare genom åren. Det är så tydligt de som, även i ett lag, som tar stegen för sig själva och gör det där extra. Det är så tydligt, jag kan ju se det liksom. Ja, men det är de här ungefär som kommer närmsta åren bli köpta uppåt, eller vad man nu... Tränar en gång till efter träningen typ. Ja, inte bara så att träna mer, men allting. Hur man tar hand om sig, mentala hälsan, hur man tänker på vad man äter, om man frågar saker, om man är intresserad av att utveckla sig själv. Eller om man bara tar för givet att det här är väl det ungefär som jag behöver göra, utan att liksom leta efter det där extra. Och bara den mentala grejen, det tar ju också, alltså apropå vad krävs för att bli framgångsrik. Det kräver ju att man, alltså i min erfarenhet, vet vad man vill, vart jag vill, inte vart någon annan vill, vart jag vill. För mig var det att göra det optimala loppet liksom. Just det. Det är det. Men då har du satt en rubricering på då har jag satt din ledstjärna. Ja. För det är ju ett ouppnåeligt mål på något sätt då för dig, kan man exakt. säga. Och det särskiljs från vad organisationerna säger. Vi vill ta 5 medaljer på VM. Det vore bra om Petter tar 1 eller 2. Det är ungefär det man säger. Men då vill man ju linjera din ledstjärna med målen och visst, jag vill också ta medalj. Ja. Men det ger ju inte mig någon information om hur jag ska göra det. Nej. Optimala loppet, där kan jag sätta in massvis med grejer. Och där blir hela livet så här. Då påverkar det ju hur jag sover, vad jag äter innan jag sover, hur jag återhämtar mig, vad jag gör mellan träningspassen, vad jag gör innan träningspassen, vad äter jag innan träningspassen, vad äter jag efter träningspassen. Listan blir väldigt så här bit för bit. Nördig. Den blir ju nördig. Och det är ju ingenting som man kan kasta på en 15-åring och säga så här, jaha, du vill bli bäst i världen, säger du. Det är det här du ska göra. Det blir nästan en religion liksom, budord. Du Ja, måste följa det här. Det blir de här, men jag har ju lärt mig de här sakerna under tiden. Alltså, allting har ju inte suttit på en gång. Men det är det som det blir så komplext egentligen att förklara på kort tid vad som krävs att vara framgångsrik över tid. Det är ju det som har varit det är därför jag har haft det här optimala loppet. För det har ingen tidsgräns. Men tror du att det var ändå någonting, för du har ju din backstory som ledde dig dit, men tror att det redan fanns en medfödd komponent i det hela också som gjorde att du kunde anamma det här synsättet? För som du sa, det finns ju andra med tragiska bakgrunder som har blivit medlemmar i kanotklubbar. Men du
valde ju att ta det till the extreme, så att säga. Ja, men om det finns någon personlighetsdrag som är medfött, är det så du tänker? Ja, men jag tänker bara liksom, är det något sånt, tänker jag väl. Vissa saker tror jag ju kanske om det också är såklart tränat till, men jag har lätt för att fokusera på någonting när jag vet varför jag ska göra det. Då har jag lätt för att fokusera på det och relativt lätt att då säga nej till andra saker. Och det tror jag har gett en jättestor fördel. För att jag har sett alternativet där man då är lite vilsen och säger ja till för många saker. Då blir ju ingenting man får gå all in eller inte liksom. Ja, det tror jag att jag på något vis har lättare för. Och sen om jag har tränat mig till det också, eller om det... Ja, men du har väl byggt upp din egna religion, din egna struktur för hur du ska leva också för att må bra, misstänker jag. Det är ju så man får jobba om man inte är religiös. Ja. Då får man bygga sin egen religion. Ja. Och det är ju samma sak som jag gör också. Ja. Men jag tänker just kring, jag menar, är du 15, som du sa där, en ung person med höga ambitioner, då är det ju kanske lättare att gå all in också, eventuellt, än när du har en familjesituation med små barn och du har ett livspussel och du har en fru. Nu stöttar ju din fru dig väldigt mycket och är väl din tränare delvis, va? Eller coach. Ja, hon är min tränare helt och hållet. Ja. Men jag tänker liksom att om man är den personen och hamnar i en relation där man inte har den stöttningen, det kan ju vara rätt drygt. Absolut. Har du några liksom exempel eller har du liksom sett det på nära hand? Precis. Nu ska jag räkna upp namn här på personer. Ja, jag kör hårt. Nej. Nej, men det har jag ju absolut sett. Evelina, min fru och tränare, hon på något vis i våran relation, det kan ju låta hårt, men det är som att min satsning har ju alltid prioriterats högst i princip. För att båda har varit intresserade av att det ska gå. Produkterna är ju att mina lopp ska gå så bra som möjligt. Det är själva slutprodukten. Ja, men då har ni ju alignat målen i det er har lilla vi. miniorganisation. Men det är ju inte alltid lätt. Nej. Och jag har ju sett många där det blir väldigt jobbigt då när man ska åka iväg på träningsläger eller bara det här vardags att förstå att jag är specifik med olika saker jag äter eller hur nu alla de här sakerna, att det blir en strid varje gång så att säga man ska tacka nej till en semla. Ja, typ så. Då är man en kuf liksom. Då är man en kuf, och om man också är en kuf i sin egen relation med sin partner lite grann. Ja, det måste ju finnas en förståelse, annars funkar det ju inte. Nej, och en sak som hjälpte oss faktiskt mycket, även om Evelina är väldigt insatt själv, så vi pratade med samma idrottspsykolog så tillsammans ibland, och även hon själv med den idrottspsykologen och jag, så att vi har samma strategier i idrottspsykologin mentalt också. Det har hjälpt i livet när jag säger vad det nu kan vara. Jag kommer inte tänka på det här på 2 veckor. Just det. Sen tar vi upp det. Ja. Liksom. Då vet Evelina det också. Även hon bryr sig om mig. Hon vill fråga om den här. Det kan vara något jättejobbigt. Men jag är i mitt alltså i liksom grit mode. Ja, och då är det så här, då lägger vi undan det här i 2 veckor. Nu är det här. Men så får du ju liksom 20 notifikationer från V-klass eller Skolsoft eller någonting sånt där. Att du ska planera för regnkläder och ditten och dattan, så ska man ansvara för det. Exakt. Och jag kanske inte menar så att jag lägger bort allt ansvar för barnen. Det är inte det jag säger. Men i många fall i vardagen, om någonting verkar som att det skulle påverka träningen, så prioriteras ju alltid
min träning högst liksom. Men liksom, om man tittar, liksom, för jag misstänker att du har ett ganska strikt träningsschema då, dagsvis och veckovis, hur du lägger upp det. Planerar du in då familjetid eller gemensam tid i schemat liksom, och blockerar tid för det då? Ja, det gör jag. Krasst. Hur funkar det? Det funkar ganska bra. Alltså jag ska säga, jag har ett strikt schema, men jag är flexibel i när jag kan göra ändå träningspassen. Så det är inte att jag måste träna klockan 08:00 på måndag morgon och annars så faller mitt liv liksom. Utan om det är vissa saker. Så där en av mina saker som jag har i träningsschemat, det är återhämtning. Just det. Fysiskt och mentalt. Och en sak som återhämtar mig mentalt, det är att vara med mina barn i en liksom ostressig situation. Alltså till skillnad från få på alla kläder och till förskolan och skolan och alltså det där. Utan det här gå ut, vi bor på Rindö, det finns massa skog och gå ut i skogen och bara vara ett tag. Liksom. Det är ju återhämtning för mig och mysigt med barnen och sådär. Så det kan jag ju faktiskt planera in. Det är till och med en del i träningsschemat kan man säga, fast det då är, som du säger, det är blockat för återhämtning. Ja, men det tror jag är sunt. För det är mycket man ska göra. Det är jättemycket man ska göra, och en sak också som på det temat, det är ju att säga att alltså i min satsning jag har 15 träningar som jag ska göra på en vecka. Och om man då likställer det med liksom, jag har de här 15 uppgifterna känns det som man ska göra i arbetet. Det kanske är 4 av de här träningarna för mig som är verkligen fokus. Alltså som är, där krävs det allt liksom fokus. Då ska du upp på 95. Ja, exakt. Och då, det kan vara liksom, ja men loppträning eller att det bara krävs mycket fysiskt och mentalt för att ta mig igenom, eller det, du vet, olika saker tekniskt. Och sen är det ganska mycket som är mängd. Som behöver göras. Ja, men det är som att ta den här dagliga promenaden. Det är bara så här, ja, men ut och få sina steg. För att, och du behöver kanske inte titta, bakåt, liksom. Titta hur fort du går eller någonting. Utan du kanske kan ha en podd eller gå med en vän eller något. Och det är där jag vill komma in på, att för mig är det ju så då kan ju jag veta att här är det återhämtning. Jag kan ringa en kompis och gå ut och jogga en timme och prata. Ja, då är det ju både träningen och socialt med en vän. Just det. Och återhämtande liksom. Det är ju mer återhämtande att springa och snacka med en kompis än att vara i sitt eget huvud ibland till och med. Och där tror jag att man... Det är lättare att prata tycker jag när man går också. Alltså ja, men det är ju det. På något sätt och i mitt fall då så joggar vi så att säga. Men du fattar, men pratfart. Ja, men för oss vanliga som inte är ute och spurtar då. Men det där tror jag att man går vilse ibland. I tanken att både jag som högpresterande idrottare, att det ska vara liksom allt på hela tiden. Det är inte det handlar om. Det handlar om balans. Det måste återhämtas för att kunna göras en väldigt bra prestation igen. Återhämtas för att kunna göra en väldigt bra prestation. Det måste liksom finnas... Ja, men musklerna byggs ju när man inte tränar sig. Exakt. Och det mentala. Och där tror jag också man kan göra det i näringslivet. Liksom ha fokusperioder. Och det vet jag några som jag har träffat, de jobbar ju lite så. Men annars så är det ju många som upplever att veklas då, men att det plingar hela tiden. Det finns inget av. Liksom. Ja, det kan vara lite väl mycket nu för tiden. Det kan vara lite väl mycket. Och när är du 95 eller så nära ditt optimala då på en vecka? Det är jäkligt svårt att komma dit. Om du då vill nå framgång på riktigt, fokusera, då tror jag att då är det jädrigt viktigt att veta hur man återhämtar sig. Jag tänker, om man har ett sånt här väldigt strikt liksom, schema och sin personliga religion för hur man ska prestera bra, man har sin ledstjärna, man har sina mål och så vidare, och man delar upp det strikt och man tar sina kompromisser och så vidare. Finns det utrymme för, i min familj så har vi någonting som vi kallar för nattharen. Vilket är egentligen
Att ibland så dyker det ner någon i godislådan och plockar upp kanske en påse bridgeblandning på en fredagkväll eller lördagkväll. Eller det kan till och med bli en dammsugare eller 2. Fastän man vet att man mår kanske inte lika bra som dagen efter som man hade gjort om man hade hoppat över det där. Liksom, vad finns det för utrymme i ditt liv när du ligger på topp? Alltså respektive om du planerar inför ett OS exempelvis. Eller om du bara är så att säga på maintenance mode. Hur tänker du kring snedsteg? Att man tar sitt glas vin eller en GT eller så i vardagen när man är elit. Jag tror att så vi har för att vi pratar om det optimala loppet. Om vi säger att det är 100. Sen så pratar vi om när jag har fokus. Träningen, ja, men det kanske 95 nämnde du. Men liksom försöka vara så nära 100 som möjligt. Men på det stora hela så har det blivit väldigt stressande att tänka att allting ska vara så nära 100 som möjligt. Så det började när jag kom till tävlingar för många år sedan och tänkte att allting skulle vara så nära 100 som möjligt. Och sen så är bussen som ska hämta är sen. Det finns inte mat där den tiden som det skulle finnas mat där den tiden. Och du ska ha egen mat som Gunde. Ja, men hur gör man det? Du vet, det finns ingen ekonomi till det. Kanoterna som skulle vara där den dagen som vi skulle börja träningen på det vattnet där vi ska tävla, de var inte där. De är inte klara. De kommer om 2 dagar. Padden missade flyget. Alltså du vet, alla de här sakerna. Det här är inte, det här är inte nära 100. Okontrollerbara variabler. Ja, och det är jättemycket så. När man tävlar och när man... Ja, men allt möjligt. Det är life liksom. Shit happens ju. Och sådär. Därför så satte vi en så här mentalt så är det bra om det är 80% ungefär. Och det betyder inte att allting ska vara 80%. Det betyder att det där optimala passet som jag vill försöka göra, de här 4 per vecka eller som är fokus, de ska försöka vara så nära 100 som möjligt. Men det är också okej om någonting blir liksom 60. Så det blir 80. För att ha en mental flexibilitet när det väl gäller. Just det. Och det har visat sig jädrigt framgångsrikt. Att kunna bara acceptera. Och det har jag gjort ihop med mindfulness-träning i kontrollerad miljö. Och sen vidare ut i träningen och sen till tävling. Att bara se saker och acceptera dem. Men inte göra någonting. Det är ihop med en så här, det är okej med 80%. För att vi har barn. Alltså sömnen är inte optimal alltid. Nej, och så har jag pratat med en sömncoach som säger du borde sova innan 9:00 för det är rytmen som människan hade för massa år sedan. Och man bodde runt ekvatorn och då ska man egentligen, det blir mörkt. Du borde egentligen sova så tidigt som möjligt och gå upp tidigt. Det blir mörkt va? Ja, typ så. Kör och det blir mörkt vid 8. Också? Ja, det gör jag. Ja, okej. Så vissa saker kan man ju liksom... Har du dem coola med orange glas? Ja, nej, jag har ett par faktiskt så här runda, så jag ser lite smart ut. John Lennon-ish. Typ så, Okay, fast nice. mer Harry Potter kanske, jag vet inte. Okay. Men jag försöker se smartare ut än vad jag är. Jag tänkte apropå att hålla liksom en bra base level där. Med små barn så blir det också många virus och bakterier som kanske kommer in. Hur tacklar man det? Eller blir det liksom per definition att du aldrig blir sjuk, eller? Jag tror att alltså min livsstil, visst jag tränar hårt och sliter kroppen. Men jag tar också hand om det så mycket. Så jag blir väldigt sällan sjuk. Och en sak som har hjälpt, det är ju kall exponering. Kylexponering. Ja, det är ju populärt nu. Det är ju väldigt populärt. Så det hjälper mot förkylningar också? Det gör det. Eller är det mer liksom att det generellt sett stärker immunförsvaret på något sätt då? Eller? Ja, nej men det påskyndar väl återhämtningen, vilket ju gör att man stärker immunförsvaret snabbare och så vidare. Jag började egentligen gå ner i vattnet på vintern för att jag undrar vad händer om jag ramlar i från kanoten. Just det. Och jag är själv många gånger, vad händer om jag ramlar i? Liksom, dör jag hoppar bara. du i då efter tävlingen bara? Poff?
Eller, Nej, då går vi ju ner som ett vinterbad. Alltså, okay. Har en liten bastu? med familjen. Nej, ingen bastu. Nej. Sånt är för nej. Ja, det kan man. Nej, basta kan man också göra. Men inte i de här fallen. Då är det bara, då går vi bara ner. Och så i vattnet i 2 minuter. Och sen går upp, tar på kläder. Och sen kan man ju stå kvar där. Vi har ju barnen ofta. De håller på och leker och svingar i någon gunga. Man kan inte bara gå därifrån. Det sägs att heat exposure också är positivt, men inte lika, typ. Nej, jag vet inte exakt faktiskt. Det finns ju för lite, verkar det som, liksom evidensbaserat så här för att veta tillräckligt enligt vad jag säger. Men det jag känner med kylan är ju att det gör ju någonting både med huvudet och kroppen. Och jag har märkt att jag blir väldigt sällan förkyld. Nu är det 2,5 år eller någonting som jag varje dag, jag badar inte varje dag i kyla, då duschar jag istället. Det är ju i linje med min... En kall dusch. En kall dusch. Det är i linje med min egentligen filosofi helt och hållet. Om någonting går att göra enkelt, varför göra det svårt? Då är det så här, jag duschar ändå. Sista 2 minuterna kan lika bra vara kallt. Men inte själva poängen med kallduschen att du utmanar dig själv också att stå där trots att det är obehagligt. Liksom. Absolut. Du sätter fingret på det, precis. Det är alltså, en utmaning. Mer att man bevisar för sig själv att men fan, jag kom över den här pucken. Då är lite grann som den här make your own bed-attityden. Liksom. Exakt. Okej, klarar jag det här så klarar jag väl det där också. Liksom. Ja, det är ju en del av det. Sen så duschar jag ju ofta efter ett pass där jag har utmanat mig själv redan. Så ibland kan jag bli lite trött på att utmana mig själv. Men jag får bara, apropå där, är det mer obekvämt att duscha kallt än att hoppa i kallt plurr, tycker du? På ett sätt. För att vattnet ju bara kommer och stänker på en. Ja, det kommer nytt hela tiden. Däremot så gör det mer ont på hela kroppen, tycker jag, att vara i vattnet. Eftersom hela kroppen är i vattnet. Alltså, man är ju så olika. Jag har, om det är att det är lite underutsfett på underarmarna. Så det gör extremt ont på mina armar att vara i. Är du superdeffad? Nej, det tror jag inte. Du, keto och paleo och sånt där snackade jag med Jonas Bergqvist om för några avsnitt sedan. Ja. Hur liksom, tänker du kring kolhydrater? Det är intressant för att jag började faktiskt kolla på det där typ nyss. Lite, alltså det är ju mer så här, hur mår man bra i magen och sådär. Det är det som det kommer från min... Från mitt perspektiv är det ju lite mental clarity på något sätt också. Att ha liksom rätt typ av energi. Sen är det klart att om du är extremidrottare så bränner du ju kolhydrater på ett helt annat sätt. Och jag vet att det är så här, som Gunde Svan som exempel. Det var ju mycket så här carbladda och käka liksom 10 kilo gröt innan och mitt under loppet och så vidare. Ja, han provade väl till och med gå upp mitt i natten för att äta en extra frukost. Och det där upplever jag ju också. Det är svårt att hinna med att få i tillräckligt med energi under stora mängder träning. Och där är det lite klurigt. Det är så här, det enklaste är ju bara att mosa i sig pasta. Liksom. Halvfabrikat. Ja, jag ska inte säga. Pasta är bra, tycker jag. Alltså gott, på ett sätt. Det är gott. Det är alltså halvfabrikat. Ja, men man har gjort någonting med liksom råvarorna. Men jag tycker att det fungerar ju så länge jag tränar väldigt mycket så behövs det, för att jag har provat lite andra sätt. Och jag känner inte att jag får in tillräckligt med energi. Det är ju skillnad att äta för att ha så mycket energi som möjligt för att prestera i en elitidrott som är väldigt fysiskt krävande, mot att då ha liksom mental klarhet i vardagen. Alltså du pratar om det här. Nej, men alltså keto-dieten handlar ju liksom om, nu är inte jag en religiös förespråkare för det, men det handlar ju om att du har 2 olika energikällor i kroppen. Du har liksom glukoskällan eller vad fan det nu heter på svenska, keto är de där grejerna. Ja. Den andra energitypen i alla fall. Ja. Så man kan se lite grann som en växelbil liksom, mellan bensin och el på något sätt.
Och är du en så att säga icke person som du som måste bränna supermycket glukos i ditt träningspass. För en gemene man lägger ju på sig rätt mycket vikt generellt sett om man käkar mycket pasta. Det är för att du inte bränner det. Så att, ja, det är väl mest den aspekten kanske. Nej, men precis. Och sen jag tycker det är ju med allt. Man kan ju äta i moderation, eller om man säger. Alltså, man behöver ju inte äta massvis. Men det är svårt när det är så gott. Pasta är ju lätt att äta. Nej, men jag förstår det liksom. Men å andra sidan, hur mycket behöver man träna då för att kunna äta lite mer? Kanske är bättre för sin hälsa att träna lite mer också då. För att liksom kunna äta lite mer varierat. För det är det jag upplever. Alltså apropå de här 80% var okej. Det spelar ingen roll för mig egentligen om jag äter chips en gång. För det är så stor mängd både som går ut och in. Ja. Så det blir omsättningstakten är hög. Ja, det blir så liten del av det hela. Om jag äter lite godis efter en måltid. Det är bäst, by the way, att äta precis efter en måltid. För blodsockret i alla fall. Grönsakerna först ska man ju ta. Ja, de säger för det. Fibrer. Om man inte är elitidrottare, för då måste man äta kolhydraterna först. Okej, men då För annars sparkar är man direkt. rädd. Ja, men annars är man rädd att, eller rädd, men annars så kan man äta sig mätt på det som inte har hög energi. Fattar. Så när jag har tränat, alltså du vet om du tränar ett hårt pass så har man gjort tester, då kan man ju äta, vad var det? Kunna äta 4-5 portioner extra av pasta, testade de då. Utan att få någon ökning på fettmassan. Om man äter det direkt efter ett konditionspass. Då kan man i princip äta obegränsat mängd med kolhydrater direkt efter. Sen är det en annan sak längre efter träningen. Då kan det påverka. Men det verkar inte ha någon stor effekt på just fettmassa och så som det är de flesta tänker på. Alltså när man äter. Alla är olika, men det har väl med liksom hur insulinet triggas egentligen på något sätt. Va? Ja, men precis. Och du som har tränat hårt i större delen av ditt liv har säkert liksom insulinhormonet under kontroll. Medan en modern nutidsmänniska, det sägs att det är liksom den vanligaste orsaken till många av de här kroniska sjukdomarna som jag tror är åldersrelaterade, men som egentligen är för att vi lever i den här moderna livsstilen och sitter still och käkar för mycket pasta. Men jag tror en balans är väl alltid bäst. Alltså nu har vi gått ifrån lite så här hög prestation, men om man då så att säga bara vill må bättre, då är väl alltid balans att föredra. Sen alla kanske inte vill må bättre i alla perioder. Man kanske vill prestera någonting. Ja, absolut. Nej, men alltså jag ska inte säga att jag mår bra när jag måste äta massvis med mat. Nej. För att orka. Alltså jag har kört hårt med mjölksyra, det här. Mår illa, mår dåligt, och så vet jag måste ha i mig det här som är här. Allting liksom. Har du så här också att du, som många drar i så här proteinpulver efter gymmet liksom, att och jag kommer ihåg när det var den här strongman back in the day, Samuelsson, som käkade 1 kilo köttfärs efter varje pass eller någonting sånt där. Liksom, har du något sånt proteintillförsel också för att maximera muskeln? Jag måste, så jag behöver ha ett jämnt flöde av protein. Liksom. Kör du pulver då eller kör du ägg? Ja, både och, ska jag säga. Både och. Så att högkvalitativt pulver som är kollat så att det inte finns någon doping. Är det whey då? Ja. Och sen mycket vanlig mat. Alltså det är ju det. Ja, mat är kul. Ja. Nej, men man mår ju bra av att ha största delen vanlig mat. Man kan inte ersätta någonting. De trodde ju det där. Jo. Under rymdåldern. Ja. Vad tar du i bänk? 205 kilo är max. Och då kör du utan spottare i källaren? Nej, då måste jag ha. Då hade jag 3 personer som kollade, som gjorde. Och det roliga med det faktiskt var att det var mycket som hände den dagen. Vi skulle spela in en tv-serie. Så vi skulle vara på kanotklubben i Vaxholm. Jag blev väckt tidigare
på morgonen av att dopingkontrollanten kom. Mhm. Det är ju bara random. Det är som test. länsman som bara kommer och knackar på. Ja. Och då var det så här, jag hade redan varit uppe och kissat och så jag kunde inte. Och så ska de ta blod också. Så det blev att de fick åka med till kanotklubben. För att man måste ha koll då. Så jag åkte i hans bil och så åkte vi. Och så var det en karavan där. Och sen så träffade vi då våran fysrådgivare som vi hade på den tiden. Leffe Larsson, en skön snubbe. Och så det var liksom satt att vi skulle göra ett maxtest i bänkpress och bänkdrag och några andra grejer den morgonen, och sen skulle vi starta den här inspelningen. Men så blev det lite förskjutet då liksom, så dopingkontrollanten, så vi har ett kort hemma där då han Leffe Larsson hade en liten digital kamera som hade fotat allt möjligt i skidspåret i vad det var, Whistler i Colorado på OS ja, du vet, massa såna grejer. Så han gillar att fota med den. Då ger han den till dopingkontrollanten. Så när vi har gjort det där, och jag tar det där rekordet, då så står det ett gäng då vid den här, de som har spottat och fysrådgivaren där och så här. Och sen den som håller i kameran är dopingkontrollanten. Och det är ju så här symboliskt, för det är ju ändå, ja, och sen så går jag direkt ner och kissar efter det testet. Ja, liksom. Var du dopad? Nej, det var jag verkligen inte. Så det var ju ett skönt bevis på att det går att göra saker rent. Men det är en sån symbolisk bild på något vis för svensk idrott. Det är så här. Och den här gemenskapen som jag gillar med att vara där. Jag var ju på kanotklubben och sätter rekord. Gör det på ett ärligt sätt som är väldigt viktigt för mig. Och så mycket symbolik. Jag tänker, när du är ute och föreläser för näringslivet, vilka är liksom de vanligaste frågorna eller de vanligaste, liksom, vilka insikter brukar du diskutera kring där? För jag tänker mig att det är fler från näringslivet som teoretiskt sett skulle lyssna på det här än kanotisten. Ja, absolut. Nej, och jag riktar mig till näringslivet. Jag ska säga, jag föreläser också för ungdomar och sådär, men det är en helt annan... Men då är det maskrosparaplyet. Ja, där är det. Men i näringslivet, väldigt vanliga frågor. Det är ju så här, hur gör jag för att återhämta mig? Jag vet inte när jag ska ta det lugnt. Det är en väldigt vanlig grej. Och en annan grej är i olika, alltså hur man nu vrider och vänder på det, men man känner sig vilsen. Liksom. Jag gör ju bara saker för någon annans skull. Jag fastnar hela tiden i någon annans mail som kommer eller någon annans, det pockar på liksom. Så att man är lite ostrukturerad då, eller menar du att man saknar riktning eller? Ja, det går ju hand i hand skulle jag säga. Svårt att sätta prioriteringar. Ja, verkligen. Svårt att sätta prioriteringar. Men den är ju svår. Speciellt kanske om man är junior. Ja. Det är väl där man börjar. Sen så ju mer man håller på, desto mer vet man vad som är viktigt förhoppningsvis då. Jo, förhoppningsvis. Men jag träffar ju många på seniornivå. Kanske mer än junior. Och det är så lätt att glömma bort. Det var en föreläsning jag gjorde och då kom den upp den där liksom så jäkla lätt. Man börjar jaga istället, men kanske den där nya bilen och titeln och kontoret och någon typ av symbolism. Ja, och det är ju för mig då liksom de här guldmedalj, alltså det är målet. Det är man nice to have egentligen ju. Det är ju precis, det är någonting du kan svara på vad du har för titel. Det är väl skönt. Liksom. Som att jag kan svara att jag är världsmästare. Ja, men det är som, det är fine. Som på LinkedIn ska man ha många fina titlar. Ja. Och det är så jävla circle jerkigt där. Ja. Nu är jag ju lite aktiv där ibland, men det är ett sjukt jobbigt socialt media måste jag ändå slänga in där. Ja, men det har du rätt i. Och det som är ju så här, hur kommer man tillbaks till, alltså som jag pratar om ledstjärnan. Hur kommer du tillbaks till vad det är? Många kan ju inte säga riktigt vad det är som driver den. Alltså vad man egentligen vill vara eller vill bli. Vem vill jag vara liksom? Och så kommer det efter ett tag då, så kan man jobba fram det.
Ofta väldigt mycket handlar ju, om man har familj så handlar det om att man vill vara en bra förälder. Liksom. Det är ju en grej. Men, och det vill ju jag också. Det är jättestarkt. Men man kanske också ska ha någon stark så här, hit vill jag. Professionellt. Och framförallt, vad har jag för värderingar på vägen? Det är också en moving target på något sätt. Eller hur? Det blir ju det. Alltså det vill jag minnas också när jag var yngre, att liksom så här, ja men bra, man måste sätta mål. Ja men bra, man ska komma någon vart liksom. Och då är det kanske, ja vad fan vill jag ha då? Då börjar man ju med de här lätta grejerna. Ja men jag vill ha ett hus, jag vill ha en bil och jag vill ha de här liksom, sakerna som man tror betyder någonting för liksom. Men sen tror jag att längs vägen så börjar man förstå att nej, men det där kanske inte var så jävla viktigt, utan det är ju precis som du är inne på, den personliga utvecklingsresan. Att man mer siktar in sig på vad är det för typ av person man vill vara. Och det leder in lite grann skönt då på en fråga som jag har kring just AI-tider. Jag lyssnar på en intressant podd kring just hur spekulationer, självklart, men hur man tänker att ekonomin kommer att utvecklas om det är så att vi med hjälp av AI då till exempel får lyckas slutföra vårt fusionsprojekt som vi har snackat om att vi ska göra i 100 år. Det vill säga att vi kan få i princip då gratis energi. och AI mer eller mindre då tar över de här jobben som vi ändå inte vill göra. Och vi transformerar samhället. Nu är det bara hypoteser och filosofiska diskussioner mellan dig och mig. Men om vi ersätter rena lönejobb med mer så att säga meningsjobb. Man gör saker för att man själv har ett kall eller en vision eller ett mission, vilket lite är det du gör. Och jag också delvis. Ja, jag vet inte vad frågan var, men ska alla bli kanotister då? Ja, men exakt. Den där är ju bra. För det, om man vänder på det, idrott eller kultur, så artister eller konstnärer eller vad det nu är, och det här. Ingenting av det behövs ju egentligen för att skapa BNP. Ja, exakt. För att skruva ihop en bil där ute. Eller liksom designa den och få ihop den och få den att rulla. Ingenting av idrott eller kultur av det här behövs ju för det. Men om man vänder, för det här har jag tänkt på mycket själv, det blir filosofiskt. Men om man vänder på det, vad är vi om vi inte har de sakerna? Om du inte kan nynna på en låt eller lyssna på en musik eller följa någonting som du tror på i en idrott, eller försöka bli bättre än någon annan, vilket ju går tillbaka till hur länge som helst, hur långt tillbaka som helst, bara för sakens skull. Så här, varför vill du det här? Jag kommer ju ingen vart. Loppet bara börjar om igen. Jag ska ju liksom bara från A till B. Varför? Det tänker jag, alltså om man kopplar det till det, så är det ju både djupt mänskligt att göra saker bara för att. Jag känner för att måla den här tavlan. Ja, men ett rent själviskt why. Egentligen är det ju själviskt. Ja, men det är ju grundbotten det. Men det ger så mycket till varandra. Ja. Men det är för att man kanske har frikopplat det från kravet på att det ska vara produktivt på liksom, eller något. Alltså i mitt fall så är det, jag tjänar ju typ inte en krona på att paddla. Det kostar bara massa pengar. Det var en fråga som jag inte har gått in på. Hur tjänar man egentligen pengar på? Nej, det gör man inte. Det kan jag svara på. Det gör man inte. För det är ju inte som sagt den sporten man ser framför sig på tv så mycket oftast. Nej, och det finns vissa stöd sådär, statligt och så. Men det finns i princip inga pengar. Det finns inga prispengar. Det finns ingenting. Och det är ju också en fråga, apropå vad frågar folk på föreläsningar. Hur kan man göra någonting, lägga ner så mycket tid på det utan ekonomisk vinning eller utan ett ekonomiskt incitament? Och där kommer vi tillbaks till det. Ja, men den hypotetiska AI-framtiden. Ja. Det kanske är där vi alla kommer landa. Ja, att vi om det är en utopi där
alla kan göra vad de vill. Okej, men vad vill jag göra då? Ja. Ja, då kanske jag får vara ledarskapscoachen då som Exakt. eller vad säger man? Guida människor till vad de verkligen vill göra. Nej, men för mig så jag har ju haft på ett sätt tur för att jag drevs in i paddlingen för att jag ville bort hemifrån. Så jag var mer eller mindre, det var ju en överlevnadsstrategi att vara på kanotklubben så många timmar som möjligt. Och det i sig byggde upp alla timmar, 10 000 timmar och så som man pratar om. Just det. Som till slut då i den här aktiviteten, paddling, som jag egentligen inte brann för överhuvudtaget, blev liksom någonting som jag sen kunde bli framgångsrik i. Men inte på grund av att själva aktiviteten var det jag ville göra. Och det tror jag är viktigt att komma ihåg. Det behöver inte vara specifikt aktiviteten. Du behöver inte leta efter din passion i en specifik aktivitet. Om du förstår vad jag menar. Det är passionen att ha en passion. För mig är det ju det, tror jag. Alltså för mig är det ju att ha någonting att vilja bli bättre på. Men det är väl lite återigen om man knyter ihop det med religionen. Att så här, många kanske liksom, ja men de double down på en viss typ av tros skådning. Även fast man kanske på ett så att säga rent matematiskt och vetenskapligt plan börjar ifrågasätta olika saker. Men det är så här, nej men det här mår jag bra av så att vi kör på det. Ja, och varför inte på ett sätt. Så länge det inte blir krig och sånt. Skadar någon, så exakt. fine. Nej, och det där är ju det är en mycket större fråga. Den kanske vi inte ska ta här. Men det jag tror, religion är ju samma kategori som det här. Varför ska man hålla på med idrott eller kultur eller någonting? Men alla behöver sitt why, sin ledstjärna. Det är ju den vi vill hitta. Och där tror jag liksom, det är ju väldigt starkt psykologiskt att också veta att det man gör kan hjälpa andra. Det tror jag också är biologiskt medfött, va? Det är nog absolut för det. gruppen. Ja. Och det gör jättestor skillnad. Att sätta sig in i så här, det här jag gör nu. Att försöka förstå hur det hjälper andra. Istället för att då bara tycka att det är jobbigt att köra bussen. Nu vet jag, busschauffören är väl en av dem som åker snart. Men du fattar. Liksom, det är ju där. Det är väl inget ont om busschaufförer. De ska man ju säga hej till enligt... Nej, och de är de kör min dotter till skolan och är jättetrevliga och liksom, men det kanske inte är liksom ett mål i den personens liv att vara busschaufför. Det kanske blev så också. Nej, men det kanske är ett mål att, alltså som oss på Rinder där och ha koll på vilka barn som går på var och kommer inte den, den springer där nu. Få en fin vardag för de som behöver det, liksom. Typ och då så. är det ju fint, då är det ju linjerat med ledstjärna, men det kan också vara att jag behöver ett jobb för att sätta mat på bordet. Exakt. Och det är ju de jobben som vi vill då kanske ersätta med mer meningsfulla jobb istället. Ja. Teoretiskt sett. Så kan man ju se på det, och sen kan man ju se på det att det kommer kanske ändå finnas jobb som måste göras, som man inte riktigt från början ser ett syfte med. Men jag tror att man kan hitta, om man jobbar på det och försöker i alla fall hitta ett syfte, så kanske man inte alltid behöver leta efter något annat. Man kanske har det där man är. Det är ju det. Jag har sett så många under åren som har letat efter någonting bättre, någonting annat. Gräset är alltid grönare. Ja. Men det var ju inte det. Nej, man måste ju så att säga... Ibland måste vi bara stanna och lukta på blommorna också, eller? Exakt. Och leva livet. Exakt. Men sen är det ju liksom, det är ju resan som är destinationen. Hur floskligt den må vara, så ligger det ju någonting där. Nej, jag känner jättestarkt så. Jag har svårt att stanna upp och lukta på blommorna. Ja, det är ju det man behöver lära sig att uppskatta. Ja. Jag tänkte också bara lite kort, när vi hördes på telefon första gången så kom vi in lite grann på utöver kanotismen, att du spelade Magic the Gathering, du spelade Zelda, du spelar nu med dina barn lite grann också som en del av den här återhämtningen.
Hur var din relation till spel när du var yngre respektive nu? Och vad ser du för liksom, fördelar och nackdelar, eller vad man ska säga? För att många barn kanske spelar lite för mycket ibland. Ja, nej, och jag ska ha respekt för att nu, det ser ju inte alls ut som det gjorde när jag växte upp, eller du växte upp. Ja, då kunde man ju klara ett spel och sen var man klar. Ja. Det kan man inte idag. Nej, och jag och brorsan satt och spelade Sonic på vad heter det? Sega Mega Drive. På en så här, det kan inte varit mer än, jag vet inte, 10 eller vad blir det? En liten tjock-tv. Ja, en väldigt liten tjock-tv. Och då försökte man ju tills man klarade det liksom. Ja, och sen dagen efter körde man om samma banor igen och försökte slå sitt rekord. Lite grann som att paddla kanske. Exakt. Men nu så kan det ju vara, nu kan man ju spela med, men det kan ju också vara socialt. Liksom. Så det blir ju vad kanotklubben representerar för mig på ett sätt. Så jag ska säga, bryggan för mig där, det var ju typ Magic the Gathering, alltså kortleken. Man har 60 kort i bakfickan i skolan. Och jag hade tufft i skolan ett tag. Hade liksom inga kompisar direkt alls, och det var jobbigt. Och så började några äldre och min brorsa inräknat, 2 år äldre, så här började spela Magic, och sen så började jag spela det, och så började några fråga liksom, och så till slut så spelade nästan alla. Och då så kunde man fråga vem som helst. Det spelade ingen roll. Hur gammal var du då? Gick i högstadiet. Så det var väl när jag gick i 6:an. Hade du Lord of the Pit? Nej. Nej, okej. Det var min favorit. Var den det? Han krävde 7 stycken. Ja, jäklar. Svart eller? Ja, jag vet. Nej, han var från originaluppsättningen. Ja, nej, men det fanns ju färgerna. Alltså svart, vit, jag var aldrig särskilt röd. bra, men jag tyckte han var cool. Okej. Jag fattar. Det är ett bra namn. Nej, men jag hade Lord of the Pit. Han var säkert i svarta leken. Jag hade en svart lek. Men, men det som blev där var, visst, man bytte lite kort med varandra, men det största var ju bara att spela och försöka inte få för jag gillar egentligen inte så här spela vanliga kort när man bara, jag har gjort det jättemycket ska jag säga på träningslägen, men det är så random. Man får upp de här och så, man kan inte göra så mycket, men det här andra kan man ju lära sig sin lek. Just det. Man bygger upp sin lek liksom. Man försöker 100% sin lek. Ja, typ så. Och sen så beror det på vem du möter, så, men du kan alltid försöka spela ditt bästa spel så här. Så det tyckte jag, det blev ju som en social brygga, och din fråga var väl egentligen så här, spel nu och då, eller hur man ska se på det, men jag tänker, har du riktlinjer för, nu har du så små barn ju, men har du liksom några riktlinjer gällande spelande och så? Tänker mig att du är mycket friluftsande med barnen, du tar ut dem i skogen och sådär ändå. Så att... Ja, nej, alltså som vi har det nu faktiskt, de är ju 7 år, 5 år och 1 år. Förut, för några år sedan, då tittade de på tv och höll på så här, men så blev de alltid så dåsiga och liksom irriterade när man stänger av och så här. Så nu har vi liksom 0. Nu tittar de aldrig på tv. Det finns inga skärmar. De tittar aldrig på någonting. Liksom. Och det är lättare. De frågar inte efter det heller. Så det vi gör tillsammans med skärmar, det är liksom spela Zelda nu. Och så har de något spel själv, men vi har inga regler alls där nu. Vi har inte kommit dit. Nej. Utan vi spelar tills typ. Men då spelar ni konsol tillsammans? Ja, alltså då är det egentligen, då är det jag har en kontroll. Ja. Och sen ibland, det är lite avancerat Zelda ju, alltså så för dem. Men ibland så får de prova att göra något, men annars är de ju med i historien. Och så gör vi den här tillsammans. Just det. Och så är man på väg någonstans, men så ser de en guldig häst längre bort. Vad är det för något? Okej, men då tar vi oss dit på något sätt. Det här är ett stup, vi behöver hitta något sätt att bygga någonting för att komma över där, och sen så löser vi grejer tillsammans. Ja, men det är fint, då är ni på en liten resa. Det är ju absolut det. Och de kan prata om den emellan. Och kommer du ihåg den där toka som kom fram där ur grottan?
den där vi pratar med och så här. Så vi lever ju det här spelet tillsammans, vilket jag tycker är jättemysigt. För det var en del av, om man ska säga verklighetsflykt, men det var i varje fall en annan verklighet att förhålla sig till och vara i ett tag för mig, spel. Känns just som Breath of the Wild och den typen av spel nu. Det är många spel som tycker jag kopplar mot den här aphjärnan av att det är lite äventyr. Man är ute på liksom outforskade naturmiljöer. Verkligen. Och att man får det, och speciellt kanske om man sitter fast i en etta i innerstan, så jag tror att det där kan locka väldigt mycket. Jag tror verkligen, och att det inte finns något egentligen. Ja, det är inget man verkligen måste göra. Man kan välja och bara ta upp ett uppdrag sen om man vill, eller det spelar ingen roll. Och det där är ju mysigt tycker jag faktiskt att göra med barnen, och sen så, nej, vi har inga regler. Sen efter ett tag så börjar de springa runt Ja, vi får se hur det blir eller när de är lite äldre. Så det kan jag inte säga än så länge faktiskt, Ja, hur det kommer bli. Jag tänkte vi kunde runda av lite grann med en fråga som jag har skrivit upp. Och då har jag skrivit så här: livet är inte alltid lätt eller rättvist. Vad kan vi säga för att ge hopp till en person som känner så? Jag skulle vilja säga att du inte är ensam. Det är det första jag vill säga. Liksom. Om det känns jäkligt tungt, inte rättvist, inte... Nej, men bara fel. Du är inte ensam. Det finns så många som känner så, som har det så. Jag hade det jäkligt tufft när jag växte upp, och till slut så hittade jag någonting att hålla fast vid. Sök dig till andra människor. Om ni har en liten stund över, så kika in på maskrosbarn.org. Fantastisk organisation som hjälper sådana som har det som jag hade det när jag växte upp. Och man kan ge pengar, man kan hjälpa till på andra sätt. Om man känner igen sig själv, då kan man också bli coach. Om man känner att man själv är maskrosbarn fast vuxen, så kan man vara coach. Hjälpa de 500 000 barnen idag i Sverige som har det så här just nu när vi sitter här och pratar. Liksom. Så det är också ett sätt att hitta sin ledstjärna kanske. Det är absolut, det är ju det är ju en jättestark ledstjärna för mig nu. Varför gör jag det här? Varför vill jag ut? Varför vill jag? Det är ju för att om jag gör pengar på att föreläsa till exempel och hjälpa andra människor med att prestera bättre och må bättre och så här. Till slut så kommer jag ju också kunna ha bra resurser för att kunna hjälpa maskrosbarn. Verkligen. Så det är jättestarkt för mig. Fint. Tack Petter Menning för att du kom hit. Tack själv, jättekul.